Hej och välkomna till den här lilla tutorialen. Och vi har en Superman-smycke. Och vi har gjort en simulering på formsprutning i plast. Och det är jag vet inte riktigt vilken licens man ska ha. Jag har en education-licens. Jag vet inte riktigt om det är för hobbyfolk. Men jag gjorde en plastic molding injection simulation och den kommer att fylla allting i grönt. Vi har lite, om det sjunker, vi har lite markeringar här, men den ska klara sig. Null faces och your model will have sink marks. Så det är bra. Sen har vi en war page. The maximum deflection of your part is 0,35 mm. Och jag har en tolerans på 0,28 mm. Det var jag satte i simuleringen. Men ja, jag får ändra toleransen så går det igenom det också. Så det är en ny, jag tror det var 25 augusti den här simuleringen då, möjligheten ligger här då. Ska vi se om den kommer fram här. Oj vad den jobbar. Här har vi en simulering och där väljer den by default target body. Och om den ska ha komponenterna för formarna, ljudformarna. Så vilket material, vilken temperatur och vad vi har. Här har vi då injection location. Alltså där vi sätter vår, ja vad säger man, in feeder. Och sen kör man då själva simuleringen. Det går ganska snabbt med ordning i molnet då. Och det finns ganska mycket inställningar, men det är ganska lätt att för att bara få fram ett resultat på en detalj. Och här gjorde jag ett Superman-smycke. Och absolut, man kan göra formsprutning i plast på den. Och sen har man resultatet där. Så det var lite den ny möjlighet. Och det är ett lätt sätt att göra, ett snabbt sätt att se om detaljen kan formsprutas i plast då. Tack, hej.